Vilken av danserna var roligast att dansa? Alltså båda två. Det är väldigt forskjelliga. Det var väldigt olika. Väldigt forskjelliga sinställningar och i det här fallet. Alltså jag mådde ju bäst av tangon för att den är jag lite snällare mot Mona än vad jag är den andra. Förutom att jag skallar Mona i slutet. Nej, vi skallar varandra. Nej. Jag har fått kul. Jag blödde lite här i näsan. Så här. Nej. Jo, vi blev lite ivriga. Ja. Ingenting som märktes när ni skulle framföra andra dansen i alla fall. Nej, oh, det är tack. Men det här med kläderna, att Daniel tog av dig klänningen, var det någonting som ni hade kommit på? Nej. Jag var koreografisk och med i dansen. Jag syns det var väldigt, den klev väldigt bort på en måte. Fan, jag mådde skitdåligt varje gång jag skulle göra det. Mm. Vad liker du att ta med kläderna? Nej, men det var... Men du rev ju av hans skjorta. Ja, men det var annorlunda. Ja, det är passion. Ja. Det där var... Det här var ju bara... Riven av mig går. Det är liksom så här... Ja, det kändes lite... Det var det. I förhållande till koreografin. Ja. It's a man's world, ja, ska ta med kläderna. Ja, det blev fan... Håller med. Men om ni får dansa nästa vecka, vad vill ni dansa då? Jag tar inte svar på det. Jag var först om vi kommer vidare. Vad som helst, så länge vi kommer vidare. Jag kommer till långt, men jag är bara tacksamlig för att vi är det. Alltså, det är helt sikt. Men vad har ni lärt er denna veckan? Lärt er mest? Ja, vi har ju lärt, ja, nu har vi gjort två stil i hvert fall aldrig jag har gjort. Jag har gjort tango en gång. Så, och generellt, det är egentligen att få ett material av så otroligt duktiga koreografer. Och få stå med deras material på en scen, följer jag mig väldigt privilegierad och privilegierad. Tango för mig var väldigt vanskligt, till exempel. Den var jättesvår. Tekniskt sett, alltså alla lyft och all rytmen på den och fortfarande var det såhär hela grejen var. Det har varit väldigt vanskelig uke då. Jag syns att begge to var väldigt vanskliga, men det är på något sätt det handlar om. Så jag är väldigt förnöjd på att vi har fått bra tillbakemeldinger på något som var väldigt vanskligt. Härligt. Superbra dansat. Tack så mycket.